it back on live stream.
Let's roll. It's fucking cheating, man. Terrorists win. This is Panda Country. Shoot everything that moves. Where are you from, man? I'm from Russia, and let's move out.
Move it! Bomb has been planted. Yes, this way. Defusing the bomb. Man, Russia. We're on. Throwing flashbang. Terrorists win. Remember, this isn't the killing house anymore. This is deploying flashbang. What the fuck? How the fuck did he knew I was there? He was like waiting. Let's move out. Russia, you fucking suck. Holy crap, how can you be so fucking bad? They so regret this day. Vai que eu agora, hein? Fucked up.
Kom in då. Varför? Vad snackar du om? Så kul. Är du seriös? Se på Gud. Du kom ju bara utan att säga någonting. Vad är det? Jag la hoppa in nu. Vad ska du göra? Jalla, jag drar hem då. Skitsam. Va? Så gå med då. Fan jag. Jag ber köpa med så lite bilar och Ferrari bilar. Och lite coola nappar. Inga problem. Lite så olika lösvikt och fuck vad sugen jag på godis alltså. Men ta dina egna, sen tar du... Det här är inte gott. Det är svart där inne, pajas. Nej! Vad har jag hämtat där inne? Den där var hemifrån. Ja.